vem är den där kvinnan? Vem? Hon där. Ja, hon. Hon heter Maria von Mantel, har jag fått veta. Mm. Har ni talat med henne? Ja, vi har haft en kort konversation. Jaha, von Mantel, ja. Jag tycker jag känner igen efternamnet, ja. Är hon rik? Nej, utblottad. Hennes makes fabrik gick i konkurs, berättade hon. Och sen gick mannen och dog. Av besvikelse som det verkar. Men förmodligen var det hjärtat som inte vill göra med längre. No. Men hon är ju adel. Hon har väl tillgångar? Kanske fastigheter? Litet herrasätt? När maken gjorde ett flertal dåliga affärer. Ja, det är allt jag vet om det. Mm. Vad gör hon här hos oss? Jag menar, jag såg ni igår också. Jag höll på att glömma. Hon vill faktiskt tala med er. Jag knackade ju på er kontorsdörr, men ni öppnade inte, så jag ställde mig här och tog en öl. Ja, men jag har ju mycket att göra. Vad vill hon mig? Vem är den grabben som sitter bredvid henne? Det är Rolf. En son. 17 år. Han går på någon konstskola. Ta hit den här. Nej, herr Eggers, det går inte. Hon är en dam. Jaså, ja. Ja, men då får ni introducera mig för henne. Jag menar, ni har redan inlett en konversation med henne. Visserligen. Förresten, vad vill hon er? Hon är här därför att jag spelar piano. Ja, men sen då? Ja, hon är ju tydligen en före detta konsertpianist. Ja, jag kom till saken. Som jag har förstått det, så undrar hon om det finns utrymme för ännu en kafépianist. Va? Söker hon jobb? Här? Ja, så har jag tolkat det här regler. Ja, men ni sa väl att det inte går för sig? Sen när har jag fått fatta något beslut, herr Eggers? Mm. Försök inte göra det märkvärdigt, Norma. Enkelt. Caféet har redan en pianist. Nu är det ju så att jag spelar enbart på kvällarna. Och hon säger att hon kan spela under luncherna. Så jag ska alltså betala för två pianister? Ja, det har jag inte sagt, herr Eggers. Jag bara lägger fram de faktiska förhållandena. Ja, säg åt henne att komma in på mitt kontor då. Det går ju inte. Man befaller henne inte att gå hit eller dit. Hon är en dam. Hör nu, Norma. Då går ni och säger att jag har tagit emot hennes önskemål och att jag därför alldeles strax kommer över till hennes bord. Jag ska bara hämta en cigarr på kontoret. Var? Herr Eggers. Ja. Madame von Mantel, det här är herr Eggers, ägare till Café Hofburg. Angenämt, von Mantel. God dag, herr Eggers. Mitt fullständiga namn är Maria von Mantel. Och detta är min son Rolf, som är en mycket lovande konstnär. Mm. God dag. God dag. Ja, jag ska just gå. Jag går hem nu, mor. Vi träffas senare. Adjö, Rolf. Jag slår er ner, herr Eggers. Ja, tack. Ja, Otto Eggers till en tjänst. Nå, vad jag hört av Neumann här, är ni alltså pianist? Ja, det var min syssla innan mitt äktenskap, herr Eggers. Jag spelade både i Linds symfoniorkester och ackompanjerade sångare och sångerskor i kammarorkestrar runt om i landet. Ja, vi spelade förstås också på balerna. Men sen jag ingick i det gifta ståndet lade jag de planerna på hyllan. Mm. Ni kan gå nu, Norma. Mm. Men ska jag inte... Jag sa ni kan gå nu. Ja, jag går. Ja, men det må jag säga, Linds symfoniorkester. Ja, det var ju ett tag sedan. Men jag har fortsatt spela i hemmet ända fram tills min make dog. Jag ser han död? Ja. Jag beklagar. Det är ju lika bra att säga som det är, tänker jag. Min familj är av god börd, som ni säkert förstått. Mm. Ja, även en enkel kaféägare. Nå, låt oss säga krögare.
känner vederbörlig respekt vid namnet von Manter. Jag, er make, var ju under en tid, om jag inte missminner mig, också parlamentsledamot. Det gläder mig att ni känner till familjenamnet, herr Eggers. Tyvärr gick min make bort sedan han investerat våra tillgångar i ett företagsprojekt som visade sig vara värdelöst. Ja, sånt händer. Ja, inte nog med det. Hans fordringsägare var många. Och efter min makes död knackade de på hos oss och begärde omedelbar satisfaktion. Eller att våra släktklenoder skulle säljas på exekutiv auktion. Ja, en sorglig historia, fru von Manter. Sannerligen en sorglig historia. Jag beklagar. Ja, jag är inte sentimental. Det är som det är. Och vi behöver pengar. Vi lever enkelt i en hyreslägenhet och jag har ett visst månatligt änkeunderhåll. Men det är inte stort. Vi klarar alltså hyra och mat samt vissa omkostnader, men inga oförutsedda utgifter. Och nu har vi en sådan utgift som är nödvändig. Jag gör det för min sons skull. Och nu är ni intresserad av att bli anställd här på Mikaela Enkla Café som pianist? Om så är möjligt. Annars vill jag be er att beställa en byst gjord av min son. En byst? En byst av er, herr Eggers. Ta tro det eller ej. Han har redan betraktat er tillräckligt länge för att kunna göra en byst av ert huvud. Han har ett fenomenalt bildminne. Ja. Det där var ju två helt olika former av begäranden. Rolf har konstnärsbegåvning. Men efter att ha gått första terminen på Wiens konsthögskola saknar vi nu medel för att han ska kunna gå klart utbildningen. Han behöver 200 shilling. 200 shilling? 200. Det är mycket pengar det där, det är mycket pengar. Ja, jag vill ju gärna ha valuta för mina investeringar, jag ser. Ja, det förstår jag. Men Rolf är oerhört begåvad. Han kommer att bli lika berömd som skulptören Hans Gasser. Er byst kommer om en 5-6 år och blir värd det tredubbla. Alltså, ja, det tror ni. Ja, det är jag fullständigt övertygad om. Ja, ni har en väldig tilltro till er sons begåvning, ja, det må jag säga. Jag är tyvärr inte övertygad. Nåja, i så fall återstår det endast att begära det andra av de två önskemålen. Mm-hmm. Att bli anställd här alltså. Ja, nu, det kan ju låta mycket märkligt att en person med min bakgrund skulle hysa en önskan om att... Ja, i dessa dagar är ju det mesta... Ja, vänt upp och ner, Frau von Manter. Ja, det mest oväntade kan inträffa. Ja, alla behöver ju se om sitt hus, så att säga. Jag hyser inga nedlåtande tankar mot er för den sakens skull. Det var då för väl. Nå, vad säger ni? Ja, jag har ju redan, som ni vet, en pianist, så... Herr Neumann är en mycket sympatisk herre. Vi har redan talat vid. Och jag önskar naturligtvis inte ta hans plats, men tänkte att det kanske finns en möjlighet att komplettera utbudet på kaféet. Ja, det är nog mycket tveksamt, enkelfru. Neumann spelar nämligen varje kväll här hos oss. Visserligen, men jag har hört att ni äger ett mycket populärt kafé. Att det är en träffpunkt för många konstnärer och litteratörer i Wien, och att ni ofta har fullt här även under dagtid. Ja, det kan ju inte förneka. Vi har blivit mycket populära, möjligtvis beroende på vårt, ja, låt mig säga, utmärkta utbud av vinska specialiteter.
Mm. Och herr Neumann spelar bara, som jag förstått det, bara på kvällarna mellan 5 och 10. Ja. Kan ni berätta något om vad ni skulle kunna erbjuda oss? Mm. Ni kanske tror att jag bara kan framföra de seriösa tonsättarna. Jag är inte alls. Jag kan spela det mesta. Från Offenbach till österrikiska folkvisor. Och jag kan till och med skabrösa snapsvisor. Det menar jag inte. Jo då. Jag lyssnade när husan, kokerskan och chauffören sjöng i vårt kök. Ja, ibland sjöng de i köket, förstår ni. Om ni skulle ha vänligheten att lyssna på vad jag har att erbjuda, tror jag säkert att ni skulle bli nöjd. Ja, jag vet inte det. Ja, men jag har sett att det har ett piano här på restaurangen. Låt mig få spela, är ni snäll? Ja, låt mig tänka på saken, fru von Mantel. Ni kan inte ge besked nu? Ja, kanske inte helt omöjligt. Inte helt omöjligt. Låt mig återkomma till ert erbjudande. Ja, självklart. Här är vårt kort med nuvarande adress. Ja. Så kan ni meddela oss ert beslut, gärna i afton. Mm. Det lovar jag. Du tänker väl inte ta jobb på det där stället, mor? Den där mannen är inte att lita på. Det ser man i hans ögon. Hur han tittade på dig. Jag kan mycket väl bedöma människors avsikter, Rolf. Du ska inte oroa dig. Men det finns säkert andra möjligheter. Vi är i en stor stad. Man får ta de möjligheter som öppnar sig. Om far hade levt hade han aldrig tillåtit det här. Nej. Men nu är han inte längre med oss. Jag är inte sentimental. Men herregud! Den där mannen är en skurk! Låt oss istället sätta ut en annons i tidningen. Eller försöka övertala honom att jag kan göra hans byst eller porträtt för 20 shilling. Då klarar vi oss ett tag utan att du behöver förödmjuka dig. Jag låter ingen förödmjuka mig. Och du behöver minst 200 shilling för att kunna ta dig igenom skolan. Ja. Men den mannen är inte att leka med. Han är en gris, fastän han röker cigarr. Hur ska du kunna försvara dig? Genom att bara tolka det han säger på mitt vis. Du är då helt omöjlig, mor. Vem är det? Gå och se efter. Ja, mor. Det är blommor. Blommor till dig. Åh, en sån vacker bukett. Och här är ett meddelande. Låt oss tala vidare om möjligheter till anställning. Min chaufför hämtar er 7:00 i afton. PS. Blommorna förutsätter jag att ni som kvinna uppskattar. Se det som ett tecken på respekt för familjen von Mantel. Inget annat. Det var ju det jag sa. Han är ett jävla monster. Ja, men jag hörde vad du sa. Det är ingen orsak att skrika. Men du förstår väl vart han vill komma med den här inviten? Jag kan hantera honom. Budet vill ha svar direkt, mor. Skriv att du tackar nej. Ge mig pennan på nattduksbordet, är du snäll. Här. Tack. Ge det här kortet till budet, är du snäll. Jag accepterar er vänliga inbjudan, Maria von Mantel. Men hur kan du... Ja, men ja, vi behöver det där arbetet, Rolf. Det vet du lika bra som jag. Jag har ju tidigare sökt arbeten utan framgång. Men han är ju ett monster! Ja, men lyssna nu, Rolf. Det här är extremt viktigt. Jag vill att du gör den där bysten av Eggers. Och det är redan idag. Idag!
Jag vet att du kan göra det. Gå nu till skolan. Gör den där bysten. Du behöver pengarna. Och jag ska ordna det. Antingen det ena eller på det andra sättet. Lita på mig. Kom in. Jag. Jag kom in hur som helst. Tack, madame. Jag förmodar att ni är här för att hämta mig. Alldeles riktigt, madame. Jag tycker att vi låter honom vänta några minuter. Jo, men visst, det går säkert för sig. Det utgår jag ifrån. Jag slår ner. Ta ett glas, jag är snart klar. Jaså, ett glas? Ja, kanske det. Ja, men stå inte där som ett mähäckare. Sätt er. Jag går bakom skärmen. Ska göra mig i ordning. Ja, motorn är ju avstängd så... Ja. Ja, ni ser flaskan på bordet där. Det finns glas också. Hjälp er själv. Ja, jag har som ni förstått inget tjänstefolk. Nej, det är ju klart. Det är klart. Riesling. Ja. Ska inte madame ha? Nej, tack. Jag måste vara klar i skallen. Klar i skallen? Är så? Ja. Jag förmodar att ni vet vad ni gör. Ja. Jag menar, ni har väl förstått herr Eggers karaktär? Det tror jag nog. Jag menar, han är ju en man som vet vad han vill. Det kan jag nog tänka mig. Ja, jag menar, han är ju ingen man man vill bli ovän med. Vad menar ni med det? Men ni säger ju att ni vet vad ni gör. Menar ni att jag behöver med mig en kniv? Ja, kors! Så överraskad jag blev när ni kom från andra hållet. Får jag fråga vad som fått er och vilja bli anställd av herr Egger? Fattigdom, madame. Fattigdom. Asså. Men ni kan ju spela piano. Vad hände? Jag menar, vad hände innan herr Egger stök upp i ert liv? Jag är utbildad på musikkonservatoriet i Wien. Ja, jag förstår. Ni känner er kränkt av att behöva spela på en restaurang 5 dagar i veckan. Kränkt? Ja, när ni säger det så kanske det. Jag tror att jag har glömt bort hur det känns att vara kränkt. Vad hände efter konservatoriet? Ja, hände och hände. Tiderna blev sämre helt enkelt. Den 29 oktober 1929 inträffade den stora amerikanska börskraschen, som ni vet. Och folk blev av med sina pengar på några timmar. Och svallvågorna slog in i Europa och därmed i Österrike. Jag har också, liksom ni, varit medlem i en kammarorkester. Men ingen vågade efter 1929 finansiera en hel orkester. Och knappt någon hade råd att betala för en biljett. Ja, jag fick börja spela på de biografer som fortfarande visade stumfilm. Och nu har man slutat med stumfilm? Ja. Och istället är ni pianist på Eggers café? Ja. Men ni är uppenbarligen också hans chaufför. Jag är något av en alltiallo. Jag förstår. Bra. Ni är hans knähund. Jag är inte Eggers knähund. Kanske inte. Men han tycks i alla fall ha makt över er. Förlåt mig, jag brukar inte skrika. Jag skrik på ni. Jag är van vid skrikande karar. Min man skrek nämligen mest när han talade med mig. Förlåt mig. Jag hade inte en tanke på att vi skulle bli så personliga. Jag ville bara fullgöra mitt uppdrag. Köra er till restaurangen och sen avlämna bilen. Och därefter gå hem till mig. Skulle ni inte komma och hämta mig efter restaurangbesöket? Nej då. Jag menar... Det är mycket möjligt att jag skulle göra.
Ja, men varför skulle ni då gå hem till er? Men herregud, madam, ni spelar ett spel listigt. Jag tror jag börjar beundra er. Ja. Jag ska säga som det är. Herr Eggers har en plan att själv köra er från restaurangen. Men om ni nu säger detta till herr Eggers ligger jag illa till. Det kan vara helt lugn, jag tänker inte skvallra. Jag vill bara känna till fakta. Tack, madame. Då känner jag mig lugnare. Jag skulle behöva mer lugn, ja. Herr Eggers beordrar mig att göra en liten datt varenda dag. Jag trodde att det räckte med att jag spelade på kafépianot, men inte. Förra veckan fick han mig att hämta hans beställda varor från Meinl am Graben. En springpojke. Kan ni tänka er? Jag, Saul Neumann, som är utbildad i Wiens musikkonservatorium. Jag känner med er. Gör ni? Gör ni verkligen det? Jag hyser tyvärr inga större förhoppningar om mänsklighetens förmåga till medkänsla. Har något hänt er som grusat alla era förhoppningar? Något. Madame frågar något. Hela livet är en enda lång och smärtsam förmjukelse. Ja, men det finns väl ändå några ljusglimtar här, Neumann. Madame, ni är förvisso vänlig och förekommande. Men ni har er bakgrund, jag har min. Vi möts så här i samtalet, men egentligen kan vi aldrig mötas, aldrig som två likvärdiga. Ni är väldigt dramatisk av er. Och jag kan försäkra er att min situation inte är speciellt avundsvärd. Vår ekonomiska situation är inte vad den en gång var. Varför tror ni annars att jag, liksom ni, sökt arbete som kafépianist? Jo. Ja. I viss mån kan ni väl ha en slags förståelse för mitt predikament, madame, där känner jag. Men ändå. Ni tycks plåga er själv. Plåga? Ja, kanske det. Det är väl det enda jag har kontroll över. Så varför skulle jag då inte plåga mig själv lite då och då? Är ni Eggers betjänt? Kanske till och med hans slav? Så kan man säkert se det. Och jag förstår inte riktigt hur det blev så. Men bör ni inte bryta era bojor? Med förlov sagt, det är enklare för er att säga något sånt. Ni har en annan bakgrund än den som jag har. Ni är man. Ni bör snarare ha större möjligheter än de som föreligger mig som kvinna. Det är inte så enkelt. Ni förstår inte. Jag tror inte ni kan förstå. Jag menar, ni kan säkert förstå väldigt mycket. Men det kan ni aldrig förstå. Men jag ska inte plåga er med min familjehistoria. Det räcker med att jag, som ni säger, plågar mig själv. Skål. Berätta varför ni inte kan lämna Eggers. När man en gång öppnat porten till djävulen går den inte att stänga. Ni överdriver. Eggers är knappast djävulen. Ni vet inte vad han är i stånd att göra. Vadå? Det passar sig inte att gå in på. Är ni rädd? Jag är inte rädd. Det borde ni vara. Mitt förslag är, glöm bort den här inviten och res från stan. I alla fall för en månad, då kanske han har glömt er. Nej. Nu när vi, Rolf och jag, kommer till Wien, då stannar vi. Rolf ska göra klar sin utbildning vid konsthögskolan. Jag förstår inte varför ni är så envis i era åsikter. Jag vill ju bara ert bästa, eftersom ni tycks vara en ädel själ. Det är inte er uppgift att förstå mig. Visserligen inte. Men berätta nu, vad är det Eggers gjort er? Låt oss istället komma iväg.
Herr väntar. Han blir ond på mig om vi blir sena. Ja, ni kan skylla på mig. Säg honom att kvinnor alltid är sena. Jag skyller bara på mig själv, madame. Nåväl. Men jag vill be er om ytterligare en tjänst. Om jag kan bereda er någon tjänst vore det ett nöje. Men jag kan inte garantera något. Ja, det förstår jag. Nåväl, låt oss åka. Jag berättar i bilen. Simon på är Börja Maria von Mantel. Ja, välkommen. Vilket vackert rum, herr Eggers. Jag uppskattar skönhet som ni säkert förstår. Och kristallkronorna där. De är av böhmisk kristall. Vi hade något liknande, min familj alltså. Ja, självklart är ni en tjänare. Hur som helst, alltså välkommen äggfru von Mantel. Det är så här, jag hyr faktiskt hela den här våningen året om av restaurangägaren. Vi är så att säga kollegor i branschen. Ja. Jag brukar komma hit med mina vänner för att kunna njuta i magnifik avskildhet. Det kan jag föreställa mig. Men varför har ni inviterat mig till ett chambre separé, herr Eggers? Ja, för att vi i lugn och ro ska kunna konversera om viktiga saker. Jag avskyr personligen folk som bråder mun på varandra, klirrande bestick och folk utan hyfs. Norman, ni kan gå nu. Ja, jag ska gå. Ska jag hämta herr Eggers vid något bestämt klockslag? Ni vet mycket väl vad vi kommit överens om. Norman, gå nu. Ja, men jag tänkte att ni kanske hade ändrat er. Varför skulle jag ändra mig? Ja, människor ändrar sig helt enkelt. Även ni, herr Eggers, men förlåt sagt, kan ju ändra ståndpunkt. Jag vet inte vad som farit i, Norman. Ni har fått tydliga order vad ni ska göra. Och ni har betalt för det också. Varsågod. Lämna oss i fred nu. Självklart. Ja, då så. Schoss! Bara en fråga innan jag går. Ja, vad är det nu då? Ja, frågan är riktad till läkefru von Mantel. Varsågod. Ska jag hämta er son vid konsthögskolan? Son? Ja, tack. I vilken tid? Om ni hämtar honom vid skolan 8:30... har han säkert också bysten klar. Bysten? Fråga bara efter Rolf von Mantel i receptionen. Skolan har öppet till 9 varje kväll. Ja, jag har sagt till honom att passa på att göra ert ansikte, ja hela er torso i lera, medan han ännu har er i färskt minne från kaféet och nu befinner sig på konsthögskolan. Men jag har inte beställt någon byst. Var alldeles lugn. Det kommer ni att göra när ni får se den. Bysten kommer att vara er på pricken. Ja, han kommer hit med den så att ni får godkänna den innan den bränns i ugn. Ja, alltså, jag kan tyvärr inte garantera. Jag kan inte garantera någonting alls i den riktningen. Det är inte på det sättet som jag gör affärer, nämligen. Nåväl. Ni är ytterst vänlig om ni återkommer med min son om en timme, tack. Ska ske, madame. Äntligen ensamma. Ja, ni får ursäkta den där tröga idioten. Inget gör åt, han är så. Hur som helst, är ni redo att beställa nu? Har ni menyn? Får jag kalla er Maria? Ni är välkommen att kalla mig vad ni vill. Jag kommer dock att även fortsättningsvis kalla er herr Eggers. Gott så. Nå, då ska vi se här. Källarmästaren har rekommenderat hjortsader. Kan det vara något för er, Maria? Mm. Ja, allt bekostas naturligtvis av den som bjudit hit er. Något annat är fullständigt otänkbart. Ja, men det kan jag inte acceptera. Jag inciterar. Nå, då får ni stå ert kast. Ni ska ha det bästa huset kan erbjuda. Jag känner mig generös idag.
Affärerna har gått över förväntan. Sånt gör en glad, förstår ni. Ja, ursäkta mig. Här är menyn. Oh, tack. Det var en utsökt måltid. Ja, visst var det en fullt acceptabel middag. Jag skulle kanske lite mer vin. Tack, jag är så nöjd med det glas jag fått. Ja, ursäkta mig om, ja, ja, om jag kanske ni. Tar med. Ja, drick ni. Ja, tack. Nåja. Låt oss nu tala något om era möjligheter. Gärna. Ni vill alltså arbeta på Café Hofburg som pianist under dagtid. Stämmer detta? Det stämmer. Under förutsättning att ni ger mig 200 shilling i förskott för en månads arbete hos er. 200. Vad tror ni om mig? Vet ni vad Neumann har i lön? Det berör inte våra affärer. Mm. Neumann har 42 shilling i veckan, alltså 168 shilling i månaden. Och han har varit i min tjänst i nästan 2 år. Ja, var god notera det. Som sagt, det har inte med våra affärer att göra. Jag spelar en annan musik under en annan tid. Jaså, ja, det är så det resonerar. Nå, då är den möjligheten som jag kan se, Maria... Ja, ni ser ändå en möjlighet. Det är utmärkt. Ja, enda möjligheten det är att ni för en sådan ansenlig summa gör mig ytterligare några tjänster. Ytterligare tjänster? Förutom pianospelet? Ja, det är riktigt uppfattat, Maria. Jag vet inte riktigt om jag förstår, herr Eggers. Har jag inte varit tillräckligt klar i min framställning om mina önskemål? Ja, som ni själv är medveten om, i tiderna svåra efter börsraset. Depressionen har ätit sin överallt i Europa, även här. Det är inte med lätthet som jag har fattat beslut om att söka arbete som kafépianist, som ni säkert förstår. Men jag behöver och vill ha och kommer att äska på att erhålla 200 shilling i förskott för mitt arbete. Ja, ni har säkert utomordentliga talanger inom musiken, men ja, när det gäller affärer så är det jag som äger ett välrenommerat och stort café här i Wien. Och ja, jag är därmed van att ställa villkor. Finner ni det märkligt kanske? Nej, inte alls. Men ni kanske finner det ovanligt att någon ställer motkrav. Ja, det tillhör faktiskt inte min vardag. Och sådana motkrav brukar inte heller lyckas. Jag märker att ni tvekar att anställa mig. Ja, det är riktigt. Det är riktigt. Jag tvekar. Men det finns en framkomlig väg som jag kort nämnde tidigare. Det är att ni gör mig ytterligare några tjänster. Om ni accepterar då, är det mycket möjligt att vi kan komma närmare en överenskommelse. Det låter höra sig. Ja, det gläder mig. Jag tänker frun är intresserad av detta. Och jag förmodar att jag nu ska ställa följdfrågan vad denna extra tjänst i så fall går ut på. Ja, det kan ni säkert ana. Nej, faktiskt inte. Alltså. Ja, men det enda jag begär av er, Maria, är att ni... så att säga är mer öppen för mina förslag. Jag vill gärna veta vilka förslag det gäller, herr Eggers. Nej, det kan röra sig om både det ena och det andra. 200 shilling, ja, det är som sagt en ansenlig summa. Inte mer ansenlig än den bör vara, herr Eggers. Mm-hmm. Den lönen motsvarar i alla fall en månadslön för en skicklig industriarbetare. Det kan jag tänka mig. Ja, att ni skulle bli anställd som kafémusiker för 200 shilling i månaden. När jag redan har en kafémusiker. Jag har en kafémusiker anställd. Ni förstår väl då att jag därför måste kräva något mer av er. Jaha. Ja, men vad har ni att erbjuda? Ja, om ni nu anser att ni inte vill anställa ytterligare en kafémusiker. Kan jag, som jag redan föreslagit,
erbjuda er min sons byst av ert ansikte. Ni kan få köpa den för 200. 200? 200? För en byst? Ja, av en konstskoleelev. Ni driver kanske med mig därför att jag är så definitiv i mina åsikter. Dals, min pojke är ett geni. Och er byst kommer, som jag sagt tidigare, att bli värd en mångdubbel om några år, när han väl har haft sina första utställningar. Ja. Det är ju naturligt att en mor vill, så att säga, slå vakt om sitt barn. Men nej. Det är inget argument som övertygar mig. Tänker ni anställa mig som kafépianist eller inte? Ni kan få spela lunchtid. Mellan 11:30 och 14:00 på eftermiddagarna. 7 dagar i veckan. Ni får 28 shilling i veckan för det. Alltså 112 shilling i månaden för det. Det är fortfarande för mycket. Det är fortfarande för mycket betalt om vi betraktar det hela per arbetad timme. Men jag vill ju gärna hjälpa er. Jag behöver 200, har jag redan sagt det. Ja, jag förstår. Och det går säkert att ordna också. Det enda ni behöver göra är att vara, ja, lite mer generös mot mig. Generös? Vad menar ni, herr Eggers? Ja, men jag tror nog att ni förstår det här. Nej. Alltså? Nå, om jag gör så här då? Nej, vad gör ni? En tigrinna, det må jag säga. Herr Eggers, det här passar sig verkligen inte. Aj, passar. Det beror på vilka förutsättningar det är. Ni har inte några större valmöjligheter i dagens vin. Jag känner till kafébranschen. Ingen kommer att vilja anställa er som underhållningspianist om jag låter mina kontakter sprida tryckte av era förhavanden. Jag ska säga vad det är. Mina förhavanden? Ja, precis. Hur ni låter er roll som musiker fungera som täckmantel för ren prostitution. Det var det mest lågsinta jag någonsin hört. Men hetsa inte upp. Ingenting har hänt ännu. Jag tror vi fortfarande kan komma överens om villkoren. Vilka villkor? Att jag skulle bli er mätress. Det enda ni behöver göra är att följa med mig till olika salonger, teatrar, diverse festarrangemang och låta mig presentera er som min charmanta följeslagare. Förutom att följa med er i säng, menar ni? Tja, för att vara adlig är ni ibland ovanligt rak på sak, änkefrun. Det var min make som stod för adligheten. Jag är bara ingift. Det är i alla fall gott att ni lagt era kort på bordet. Nu känner jag till vad ni går för. Tack. Ja, varsågod. Och tänk noga över vad jag har sagt er. Det behövs inte, för det har jag redan gjort. Och jag ska börja med att säga Heimwehren. Vad är det med Heimwehren? Ni är medlem, eller hur? Jag känner mig all österrikare med Heimwehren. Inte jag. Nej, det är förstås min ju kvinna. Jag vet att ni också är med i Frontkämpfer. Nej, nu ska vi inte börja diskutera politik. Det är faktiskt ingenting för er. Jag ska berätta en sak för er. Den 30 januari 1927 demonstrerade Socialdemokraternas Schutzbund i Schattendorf, som ni säkert känner till. De blev beskjutna av en grupp frontkämpfer som låg i bakhåll för dem när de var på väg hem. De var på väg mot järnvägsstationen. 2 personer dödades och 5 skadades, eller hur? Alltså, jag förstår inte varför ni drar upp det här. Det är ju väl länge sedan och ingen bryr sig om det. Folk dör hela tiden. Ja, men inte på det sättet. Inte genom att bli skjutna på öppen gata i ett bakhåll för sina politiska åsikters skull. Ja, är ni kanske socialdemokrat ni? Jag vet att ni var en av de åtalade till mordet och att ni friades. Alltså, det här samtalet det leder ingenstans. Ingenstans. Det leder ingenstans! Den man som ni dödade var en invalidiserad krigsveteran. Det var många som blev kanonmat i världskriget.
De som klarade sig? Det var min morbror. Nej, nu fantiserar ni bara. Inte alls. Han hette Mattias Cimarits och hade ingen tanke att han skulle dö den dagen. Men ni och ert förbund hade förskansat er på en krog, eller hur? Nej. Demonstrationen var redan slut, alla var på väg hem. Alla var på väg till tågstationen. Men ni kunde bara inte ens låta dem få fri lejd ut ur byn. Ni måste skjuta. Nej. Jag har ingenting med det att göra. Ingenting. Men jag vet i alla fall att ni är skyldig. Skyldig? Varför skulle jag vara skyldig? Jag vet det. Därför att morbrors son också var med vid demonstrationen. Alltså min kusin. Min kusin Reinhold. Han såg er. Precis när ni sköt. Nej. Han kände igen er på ärret ni har på kinden. Ert mensurär. Nej, det stämmer inte. Det var ni och ingen annan som dödade min morbror. Men han blev aldrig kallad till rättegången därför att hela rättegången var en fars. En korrupt fars med korrupta domare. Regeringen ville nämligen inte utmana frontkämpförförbundet, så ingen fälldes för morden. Det är trots allt 5 år sedan. Och jag har full vetskap om att morbror inte kommer tillbaka till livet. Oavsett vad jag vet om er smutsiga historia. Jag trodde att jag skulle kunna stå ut med att ni var min arbetsgivare. Eftersom det bara skulle vara en kort period. Men jag misstog mig. När jag nu ser ert ansikte så ser jag er enbart med en revolver i handen. Frau von Malten. Ska jag säga en sak? Det klokaste ni kan göra nu det är att glömma hela det här befängda samtalet som inte leder någonstans alls. Era anklagelser är absurda. Och er råhet är minst sagt förvånande för att komma från en adelsdam. Som jag sa, min makes familj stod för det adliga. Min egen familj stod för... Det är något ni inte kan förstå. Men jag kommer inte att spela lunchpiano i ert café för 112 shilling i månaden. Och jag kommer inte att bli er hålldam om ni så betalade mig 1000 shilling. Däremot kan jag, om jag vill, väcka åtal mot er. Nej. Med min kusin som vittne för mordet på morbror. Preskriptionstiden för ert brott är inte över, förstår ni, herr Eggers? Ni ska överhuvudtaget inte göra någonting, enkelfru. Ni ska bara... Vem är det? Det är jag, herr Eggers. Och herr Mantel. Satan också! Kom in! God afton, madame von Mantel. God afton. Ni kommer precis vid rätt tidpunkt. Ja, det gläder mig. Jag är klar med bysten, mor. Som du ville. Det var väl det jag visste. Du lyckades. Är du snäll och hämta den? Ja, visst. Jag tror säkert att herr Eggers kan vara intresserad av att besiktiga verket. Eller hur, herr Eggers? Jag förstår inte vart ni vill komma, änkefrun. Är det så att ni önskar vara i fred ögonblick så kan jag gå igen ut? Ja, ge av, Norman. Ja. Inte alls. Herr Neumann är så välkommen. Ja, då så. Till er, änkefru von Mantel, vill jag bara säga en sak. Jag har ingenting att göra med det som ni tidigare pratade om. Ingenting! Ja, så länge ingen ytterligare information framkommer så är det ju inga problem för er, herr Eggers. Vi kan fortsätta. Och öppna fler kaféer, både i Wien, Linz och till och med Graz, om ni så önskar. Jag ska säga så här. Ni ska inte tro att jag tänker anställa er. Jag har fullt tillräckligt med underhållning genom Neumann här. Jag vet inte om jag
ska beklaga eller gratulera med informanten. Enda ni ska göra är att hålla käft, Norman. Ja, ni kan göra mycket, herr Eggers. Men inte hindra mig från att tala. Här är den, mor. Ställ den på bordet, är du snäll, Rolf. Ja, men... Jag har väl aldrig sett på maken, va? Ja, är den inte välgjord? Ja, jo. Ja, jag har faktiskt aldrig sett någon liknande. Er son har verkligen lyckats fånga mina ansiktsdrag. Jag håller med. Det är verkligen enastående skickligt gjort. Det är som om herr Eggers fått en tvillingbror i lera. Är ni intresserade av era åsikter, Norman? Jo, jag. Jaså? Ja. Jag ska inte förneka att jag är imponerad. Så vad säger ni? Ger ni 200 shilling? 200? 200. Och om ni ger mig pengarna så låter vi det förflutna vara glömt. Även om det förflutna aldrig kommer att kunna förlåtas. Aha. Ni menar ja, alltså... Ja, ni vet vad jag menar. Ja. Ska ni ha bisten? Ja eller nej? Om ni, enkelfru von Mantel, håller ert ord... Ja, men det är självklart att jag håller mitt ord. Jag är en von Mantel. Ja, ja, ja. Om ni håller ert ord så ser vi det hela som en överenskommelse, en affärsöverenskommelse som båda parter är nöjda med. Herr Eggers köper alltså bysten? Ja. Och jag antar att ni vill ha... Kontantbetalning? Ja. Rolf, skriv ut ett kvitto åt herr Eggers, är du snäll, medan jag gör mig i ordning. Det ska jag göra, mor. Mm-hmm. Ja. Jag tror faktiskt att ni har lyckats med er list, änkefru. En ensam kvinna behöver mycket list för att kunna leva bland makthavare. Som alla är män, herr Eggers. Ja, jag tror faktiskt att jag är överväldigad. Det händer inte så ofta. Här. Unge man, har ni pengarna? 50. 100. 150. Och 200. Ta pengarna, mor. Här har ni ett kvitto, herr Eggers. Ska jag ta med mig bysten nu? Den ska ju brännas på konsthögskolan. Nej. Unge man, jag har ännu inte sett mig mätt på den. Ja, eftersom jag hyr här etablissemanget får bysten stå kvar. Orört tills imorgon bitti. Ja, men då menar jag att jag kör tillbaka den till konstruktionen, va? Blir det bra så? Det blir utmärkt, herr Eggers. Ja, är ni klara att åka då? Ja, vi är helt och fullt klara här i detta chambre séparé. Är ni snälla och skjutsar oss hem, herr Norman? Självklart. Herr Eggers? Nej, åk ni. Jag stannar här, ja. Jag stannar och väntar tills ni kommer tillbaka hit. Norman, jag vill studera det här ansiktet mer ingående. Detta storslagna och dramatiska ansikte. Ja, den bär på, skulle jag säga, hela Österrikes historia. Driftighet, duglighet, karaktärstyrka. Principfasthet. Ja. Har ni sett sådana ögon? Munnen, se på munnen. Se vilken beslutsamhet, vilken kraft som får gestalt där. Låt oss åka. Ja. Jag är övertygad om att herr Eggers har en del att fundera på i magnifik avskildhet. Nå, adjö. Jag kommer inte att glömma er, var så säker. Ni var inte den som jag trodde er vara. Men så kan ni vara, livet spelar en spratt. Så är det bara. Inte heller jag kommer att glömma er, herr Eggers. Men historien glömmer aldrig någon. Historien? Era ödesspår, herr Eggers. Era ödesspår.
Adjö.